Niklas Hart, första målet på en månad kom vi fram till här innan. Ja, vi firar måndagsdag idag, så att, nej, det är skönt att sätta den framförallt där det är skönt med vinst. Jag tycker verkligen vi spelar mycket med pucken idag och det känns tryggt inom laget och tycker vi gör en bra match. Första 10 kanske är lite trevande. Ni får ändå 1-0 och går på där tidigt. Ni får spräcka målnollan ganska tidigt. Det kändes som det var viktigt för er. Ja, precis. Vi har pratat mycket om att komma in på mål och försöka skjuta lite mer. Jag tycker vi gör det idag. Kanske inte de bästa 10 första minuterna som du säger, men ser du över hela matchen så tycker jag vi höjer oss rejält för de andra matcherna. Tredje perioden är riktigt, riktigt bra tycker jag. Ja, jag håller med och vi får in mycket folk på mål och vi får mycket skott på mål och det gör att vi kan sätta press på dem hela tiden och det är precis så vi vill spela. Vi vill vara lite mer attackerande lag och tycker vi visar det idag. Senast ni gjorde så här mycket mål var faktiskt Luleå borta och det är ju ett ganska bra tag sen. Har det varit jobbigt att höra tjatet om man inte gör några mål? Det vet jag inte. Jag lyssnar inte så mycket på det utan vi vill ju göra mål dit och vi vill ju göra rätt för så det känns som ibland har man lite tyngre perioder och det har vi haft så att, nu är det på tiden vi studsar tillbaka och det tycker jag vi gör bra idag. Ditt mål ribba in? Ja, oerhört skönt personligen. Hade mycket skott både för matchen och idag så att, det är verkligen skönt att sätta dit den. Det var ingen typisk powerplaymål men ändå ett powerplaymål. Ja, eller hur? Så att, nej, det är skönt också att punta på den statistiken. Och HV71 är ju topplag och ni har visat att ni gör bra insatser mot topplagen. Ni har slagit Brynäs här senast, gjorde en bra match i Göteborg också. Det är de lagen som är där uppe i toppen. Ja, vi försöker väl att spela på samma sätt mot alla lag. Men det är starkt att vi spelar bra mot den tyngre änden av tabellen, om man kan säga så. Mustaschen, den är riktigt snygg. Tack så mycket. Ska bli skönt att bli av med den nu eller? Nej, precis börjat vänja mig vid den så att vi får se om den ryker eller inte.